allihopa. Nu ska vi se här, nu har Egon och jag Ester. Vi har tränat ganska mycket på olika saker där som står med här i Esters snällkalender. Och nu ska vi se här Egon. Kan du börja med att du har lärt dig att le så fint? Upp med kinderna lite grann åt sidorna då. Jo, då det kan du. Kille, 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 kille. Nej. Titta här! Titta här! Och jag kan göra den roligaste minen jag kan också. Titta! Jätte! Titta här vad roligt! Egon, Egon, kille, kille! Kom igen nu då, kom igen! Jag dansar och jag hoppar och jag vill att du ska vara glad! Oj! Nej! Aj! Aj, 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 aj! Aj, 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 aj! Oh. Det var roligt. Ja, men det är därför att du behöver träna mer på le. Det är mycket skönare. Väldigt bra, väldigt bra. Åh, vilken härlig dag. Undrar vad jag ska hitta på nu då. Jag vet, nu ska jag ha lite gymnastik. Nu ska jag gå och hämta min matta så jag inte ramlar och slår mig igen. Sådär. Nu ska jag göra gymnastik. Sådär. Nej, jag måste nog springa och kissa först. Ja, det är bäst. Nej men, här har Ester glömt att städa efter sig. Står det inte på denna någonstans? Hjälp någon att plocka undan. Det ska jag göra. Så hjälper jag Ester att plocka undan. Knyta mina skor först innan jag börjar. Mm. Nej men, vad slarvig hon är den här Ester. Jag har ju redan plockat och ser hon inte här. Det man måste plocka undan när man är färdig. Plocka undan för dig. Nej, jag ska ju ha den nu. Nej. Jag kan inte plocka undan hela tiden. Okej. Okay. Ja, jag ska ha gymnastik. Vad är det? Det är olika rörelser och så. Vill du vara med? Okej. Okay. Du kan få vara med om du vill. Vill du vara med och ha gymnastik? Ja. Mm, då får du följa med här då. Först armar upp på sträck. Ut. Ner. Händerna på mattan. Nej, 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 nej
tar en annan sak. Det var svårt. Ja, det var svårt. Vi tar den här då. Huvudet på mattan. Nämen. Huvudet på mattan. Och så! Oj, oj, oj! Oj, vad hände? Huvudet på mattan. Ja, och upp. Och hej och hå! Oj, nej, oj, ja. Oj. Nej, vi får göra någonting annat istället, tror jag. Men, ja. Duktig du är. Tack. Duktig, det var jättesvårt. Oj, vad snäll du är. Du kan inte göra sånt. Så. Ja. Du är jätteduktig. Tack så mycket, tack så mycket. Mm. Det stod ju här. Mm. Ja, där står det. Nummer 9. Mm, berömmer. Och nummer 19. Ja, du gav mig en komplimang. Jag kan. Jag har tränat. Det är jättebra. Det märks att vi har tränat mycket på det här. Ja. Men... Ja. Vi säger nog slut för idag nu. Vad hände? Förlåt. Oj, oj, oj. Nu kommer du tillbaka igen. Till den lugna glade. Ja. Ja. Mm. Det var mattans fel. Jaha. Ja, men jag kan plocka undan den för dig. Jag gör det. Jag plockar ut den som lugnar dig ner lite här. Ja. Mm. Hej Esther. Hej Egon, hej. Det står... Kul att se dig. Ja. Ja. Det står här 16. Ja. Sjung en sång för någon. Och då ja. Ska jag göra det för oh. dig. Ja. Det är min favoritsång. Mm. Vägen till Bellman, tre trappor upp. Dörren till vänster, den sparkar man upp. Där sitter Bellman med laddat gevär. Skjuter och säger, vad gör du här? Det var väl bra? Jag vet inte riktigt. Jag kände mig lite... jag vet inte riktigt. Kan du ingen lite finare som? Finare. Ja, jag tycker de fina sånger, de är glada. Du är min bästa kompis och du är helt okej. Tänk om jag var en del av dig och du en del av mig. Du är min bästa kompis och du är helt okej. Tänk om jag var en del av dig och du en del